Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en ny video. Idag är vi tillbaka på Kaja Cosmetics och det här är deras collab tillsammans med en tysk influencer som, ja, alltså du vet uttal, Cherry. Alltså typ, alltså det är ett litet körsbär, så att jag tänker typ att det är körsbär på tyska, men jag vet inte. Men jag tror, jag tänker säga så, Cherry, typ som Cherry, ja, ni fattar. Det är en jättefin kollektion. Den har tagit jättelång tid att komma. Jag köpte den på lanseringsdag och den kom igår inspelandes stund. Så alltså torsdag då. Och idag är det fredag när jag spelar in den här. Jag hoppas också att ni får den här videon. Necessären först och främst. De släpper ju nästan alltid necessär till alla deras kollektioner. Jättesöt, det är fake skinn. Den går att dra ihop helt så här, jag ska visa er. Den går liksom att dra ihop så här helt så att det blir som en liten pung. Den är verkligen jättefin. Sedan har de släppt fyra, jag tror att det var fem, nej det är nog fyra. Fyra stycken penslar. Jag är osäker på om de är nya eller om det bara är färger. Jag har ju, ja, ah, jag har en necessär här med alla Kajas penslar som jag brukar plocka fram till Kajas små videor. Så det är liksom fyra stycken penslar. Det är E26, E27, E02 och F23. Så de ska alldeles strax plocka fram. Sedan är det ett lipgloss som heter Spicy Cherry. Alltså det är ett plumping lipgloss och det har inte Kaja i sin kollektion sedan tidigare. Så det ska vi definitivt testa. Och sedan så är det en palett. Och paletten är en ansiktspalett, men jag kommer också använda den på ögonen idag. I all deras typ marknadsföring tills den här kollektionen så har de också dem på ögonen. Väldigt, väldigt, väldigt fin färg. Jag älskar grönt, jag har gröna naglar just nu. Jag älskar grönt, det är min favoritfärg tror jag just nu. Och den här är verkligen superfin. Inte superpraktisk, för du kommer inte få plats med. Oj, nej, den här har redan åkt in här. Men gud, låt oss se om jag kan få ut de här igen. Gud, varför är det knutar på dem om knutarna inte gör att de inte åker in? Den här är liksom hela vägen in här. Här inne är den nu. Ah, fuck it. Det får jag titta på sen. Men i alla fall en jättesöt liten necessär. Men inte superpraktisk. Det kommer inte få plats tvärmycket i den. Men jag tycker ändå att den är fin nog. Jag har redan gjort min bas lite grann. Jag har använt BB-sticken som jag tycker är fantastiska. Jag har också använt Red Carpet Prime. Jag har också satt den basen lite grann med That Dewy Look. Och sen har jag tagit lite rouge bara. Och jag använde Kaja Blush, deras Raspberry Passion använde jag. Så ja, jag har använt två stycken färger utav BB-sticket. Och det är 10V och 30V. Så det ser nästan ut som att jag har lite bronzer på mig. Men det är för att jag använder två färger för att, ja, jag gör det. Så att det är lunch, vi ska ändå köpa det. Men låt oss prata först om lilla ansiktspaletten då. Den ser jättefin ut. Det är fyra stycken, fem stycken, sex stycken skuggor. Oh, okej. Okay. Det är två stycken highlighters i den. Och sedan är det fyra stycken olika av brunt. Det här är den eviga då. Det finns fördelar med typ, det här är för mig typ en kontorpalett i den varianten som ni är vana vid att se. Alltså en ljus person som jag, som är nästan den ljusaste färgen i de flesta foundations, kommer ju bara kunna använda den och kanske den, beroende på hur pigmenterad den är, och den. Kanske den om jag blandar ihop dem lite. Därför blir egentligen halva paletten onödig. Är man någonstans i medium så kommer de ljusaste att vara ask, eller om man är mörkare än medium, medium och upp, då kommer de ljusaste bli askiga och gråa. Och är man då de mörkaste så tror jag kanske inte att de här kommer vara mörka nog. Så det här blir någon liten mellangrej. Men det sagt så är det här en collab-palett, med andra ord kreatören i frågan, som jag tyvärr inte har hört talas om innan. Hon verkar dock otroligt duktig och väldigt snygg, herregud. Nu när jag tittat på hennes Instagram då när hon släppte den här kollektionen. Jag vet inte riktigt vad hennes brand är. Men hennes brand verkar ju vara fett snyggt i alla fall. Kolla på hennes Instagram, jag kan länka den här redan för. Sjukt roligt i alla fall. Tanken tror jag är mycket att det här ska vara en multifunktionell palett till både ögonen och ansiktet. Och då är den typ lite ursäktad, eller vad man ska säga. Och hon har ju gjort en palett som passar henne. Så att någonstans så kan man inte riktigt tänka som en klassisk, du vet, kontorpalett. Kommer inte kunna använda hälften av färgerna. Det är inte tanken då, tänker jag, utan tanken är att den här ska var hennes drömpalett liksom.
Så den är ändå lite så. Den ser jättefin ut. Jag tror att det är jättemånga som kommer att tycka om den här som en multifunktionell produkt. Som ni hör så är jag ju dåligt förkyld också, så ni får ju leva med det tyvärr. Sorry om jag snörvlar lite. Det här är då lipglosset i den här kollektionen. Det är ett genomskinligt plumpande läppglans. Jag måste se vad den luktar. Så jävla snygg förpackning och det så. Oh, nästa gång jag någonsin gör en typ av collab, om jag någonsin får äran att göra det igen, då kommer det bli någonting grönt alltså. Oh my god, grönt eller blått eller lila eller något annat, jag vet inte, I don't care. Luktar jättegott, lite så här spicy. Vi får se. Och sen så är det då 4 penslar. Och jag tänker att vi öppnar dem nu så vi vet vad vi har att jobba med. Tycker ni inte det? Jag tror inte att det här är 4 nya penslar. Rätta mig om jag har fel, utan jag tror att det här är snälla kom ut då. Jag tror att det här är redan gjorda penslar med hennes färg. Oj, oj. Åh nej, den flög iväg. BB. Okej, okay, that was a hassle to få ut dem. Så här ser det ut då. Jag ska ta bort dem. Åh, det är fina. 4 bra penslar alltså. För det första så är det den klassiska blending brushen. Älskar också. Kaja gjort det här lite olika. Hur långa skaften är. De här är långa. Och det älskar jag. Den här typen av pensel älskar jag. Stor blending brush. Highlighterpensel. Den här ser också fantastisk ut. Den känns dock inte riktigt som deras vanliga. Undrar om den här är ny ändå. Jag måste typ titta. Nu är tyvärr de här inte tvättade efter att jag använde de här till förra videon. Men jag tror fan inte det. Den närmaste den här kan komma är typ den här. Den är inte alls lik. Ser ni? Den här är liksom platt och härlig. Det här är F09. F23. I'm not sure, jag orkar inte gå igenom det heller. Sen är det en liten penselbrush perfekt under ögonen, i creaset och så. Och sen är det en väldigt speciell pensel. Det här är F27, den här har de definitivt inte sen tidigare. Jag tror inte jag äger någonting som den här. Det är lite typ som en eyeliner. Det är som en tjock eyelinerpensel. Som jag tror är till typ för att sota eyeliner och så med. Och det är precis vad vi ska göra idag. So I'm very excited about that one. De ser skitfina ut, fy fan vad fina färger också. I love that for us. Så ja, det är kollektionen. Låt oss hoppa in i det. Jag tror att vi gör klart ansiktet allra först. Och ja. Okej, jag tror att vi gör klart ansiktet allra först. Det här är min, vad ska man säga, eller jag vet inte, Kaja har väldigt mycket bra ansiktspenslar, alltså former på sina penslar. Men det här är en av mina favoriter, det är F04, den är ganska stor och fluffig. Och jag gillar det till bronzer. Och jag tänker, jag tror att jag ska ta den här. Det här är också lite dumt då. Har man en större pensel så här, jag kommer inte få plats med penseln, jag får snurra den lite. Men jag tar lite, slår av lite grann. Okej, de är inte superpigmenterade. Det är inte någonting dåligt. Jag skulle säga snarare att det är någonting bra. För att, nu håller jag på att riva ner allting här. För att då är det mycket, mycket lättare att dosera. Så att man inte får för mycket produkt. Ser ni, jag får ändå en mjuk liksom nyans. Men jag kan säga då det. Då tar jag tillbaka lite vad jag sa förut om de mörkaste. Och eftersom de är ganska, jag ska bara swatcha den mörkaste. Ja, den är fan mörk alltså. Men jag ska använda den på ansiktet eller på ögonen sen så får vi se. Men den här är väldigt mjuk. De har, det här är typ en krämformula. Det här är inte samma formula som till exempel, nu har inte jag den bronzer framme här, men jag använde den här igår. Det här är ju Sydney highlighterna. De här är ju lite typ krämpudriga. Förstår ni vad jag menar? Och de här är definitivt mer så. Alltså att de är... Ser ni liksom i pärnen här, om jag sätter fast den här, ser ni det att den är nästan mer som en kräm än ett puder. Men den applicerar fint som ett puder, men mycket, mycket mjukare, eller vad man ska säga. Jag gillar faktiskt verkligen den här formulan. Men det här måste vara någonting nytt, eller? Jag ska se bara, jag tycker att det blir lite fläckigt. Och idag är jag inte speciellt varm. Innan har det varit lite så här nu, när det har varit himla varmt i sommar, att det har varit svårt att, oj vad fin. Kolla, man har verkligen en... Oj, oj. Slängde jag iväg svampen också. Fan, utmärkt, Margareta. Är den... Alltså, de är typ mer av en kräm. Ska det vara en kräm? Står det det, eller? The Multipalette offers a complete collection with warm neutral shades as highlighters and eyeshadows. The luxurious formulas are very creamy and blendable. With this palette you can create a fabulous look with expressive eyes och glowy high points.
Fast du vet, den plockar upp fruktansvärt fint med svamp också. Det här känns ju som en kräm- och puderhybrid som jag inte har upplevt hos Kaja tidigare. Är det en helt ny formel alltså? Det är så spännande. Men som sagt, det kan ju också vara så när det är collab-kollektioner generellt, att kreatören som vill vara med säger liksom, jag vill ha det här. Det är det här jag vill ha. Och Kaja bara, ja, sure. Och det är ju nice tycker jag. Den kändes jättebra. Jag har svårt att avgöra helt den. Jag ska låta det liksom, sminket måste typ bli lite färdigt. Innan jag, det var den här kanske som jag tänkte var lik. Det här är F20. Jag kommer inte ens ihåg vilken kollektion den här släpptes till. Det här är F23. Så du ser, de inte riktigt lika. Den här är lite längre och fluffig. Det var ju också lite, jag har ju öppnat Kaja Cosmetics adventskalender på, eller här på YouTube. Jag kommer länka den här uppe någonstans så ni kan se. Och där fick vi också några penslar. Men jag minns inte vilka det var nu. Men den här ser i alla fall väldigt olika. Nu kommer jag ta, nej men jag skulle ju ha den där för fan. Herregud, jag tog fram den med en anledning. Det här är F20. Och nu kommer jag ta lite av den här kallaste bruna. Fast det är ett puder ändå. Den här var mycket pudrigare. Nu kommer jag i alla fall då bara framhäva kontorställena lite mer. Precis mellan mina kind, eller under mitt kindben. Och sen så kommer jag också lägga lite på andra ställen. Men bara för att en mjuk kontor. Jag lägger också lite här precis på undersidan av min näsa. Och lite bara upp på kanten. Ser ni här? Det är för att jag har en ganska vid näsa. Och jag tycker om att bara, förstår ni? Pluta upp den lite. Jag kan inte förklara bättre. Lite här. Vi ska göra ögonen alldeles strax. Men jag har inte lagt någonting där än. Ljuvlig formula på de här bronsiga. Jag vet inte, jag förväntade mig typ inte det. Jag kommer ta den ljusare highlighter nu och highlighterpenseln som vi då har köpt i den här lilla kollektionen. Oh lord. Det är inte, för det första så är den här ljusa väldigt ljus. Jag blandar i lite grann utav den mörkare highlighten. Oh jävlar. Highlighter var det här hörni. Älskar penseln. Den är ljuvlig till highlighter. Älskar formen på den här. Oj vad mycket highlighter hörni. Oh, säger jag och tar lite till. Det är så jävla standard. Jag bara, nu börjar det bli lite mycket här hörni. Låt oss ta lite till för all del. Åh herregud. Jag går över bara här nu mjukt med svampen. Supertrevlig. Oj vad fin. Den ljusa highlighten tyckte jag var mycket ljusare på ansiktet än vad jag trodde att den skulle vara. Den mörka var, alltså den ljusa var mycket ljusare på mitt ansikte liksom än i pärnen. Och samma sak med den lite mörkare, så båda funkar faktiskt väldigt bra. Så man kanske ska testa först innan man diskuterar igen vad det är. Det är så jävla typiskt, fan vad det är. Hårstrån överallt. Jag använder alltid ögonskuggsbas, det gör jag nu också, speciellt när vi testar någonting nytt. Jag kommer dock, eftersom jag tänkte att jag skulle göra någonting ganska mjukt idag, att sätta den basen lite grann innan vi börjar. Mest för att det inte finns någon sån typ av shade för locket. Det här är Gloss God's That Base, som är min favorit. Jag ska blända ut den med någonting. Jag tar bara en pensel här från ett annat, för jag vill använda penslarna ifrån kollektionen till ögonskuggan. Men jag bara lägger ut lite ögonskuggsbas och går sedan över med svampen. Notera att jag fortfarande inte har satt mitt ansikte. Så jag kan fortfarande liksom kladda på ansiktet. Det väntar jag med tills jag har gjort allting klart sen. Och så går vi över med, om jag till exempel hade satt ansiktet nu, då hade det blivit svårt att gå in med svampen så här. Men jag vill ju givetvis ta bort överflödet på ögonskuggsbasen också. Jag tar setting powder bara här på mitt lock. Nu det gör jag med en puff. Den här från LO Cosmetics är min favorit. Jag sätter bara lite grann. För att jag tänkte göra typ som en lite mer sotad look idag. Och eftersom det inte finns någon ögonskugga i den här paletten. Som är typ för att sätta hela locket. Så gör jag liksom lite det innan. Sen då så är det lite svårt. Jag vet inte ens riktigt var jag ska börja. Jag tror att jag börjar från lilla busen. Till större buse. Och den första penseln heter då E27. Alltså jag har aldrig varit med om maken på sån här innan. I'm very excited about it. Och sen så kommer jag börja med att ta, fan de är så sjukt krämiga i den här paletten. Jag börjar i alla fall med att peta ner den här. Den är väldigt varm. Jag börjar i alla fall med att peta ner den här neråt mot mitt
Fan, på mig är det nästan lite röd, eller? Mot mitt öga så här. Gud, vilken trevlig typ av pensel. Som sagt, alltså jag äger på riktigt 1000 borstar. Ännu mer, det här är ingenting. Jag äger så mycket penslar, det här är mitt jobb. Jag använder så mycket penslar. Man behöver mycket penslar när man sminkar andra och så. Men jag har aldrig sett en sån här typ av pensel någon gång. Ingen typ av fallout, eller? Jag har inte ramlat ner någonting. Den är väldigt, väldigt röd på mig, själva shaden. Jag blir inte alls arg på det. Men den ser inte ett dugg röd ut i själva... Den är nästan lite lila ut på mig, ser ni? Och det där handlar ju väldigt mycket om... vad heter det? Vilken typ av underton och så man har i sin hud. Men jag gör någonting sånt. Jag liksom vingar ut den här lite grann. Jag älskar den här penseln so far. Alltså, den är ljuvlig. Den är liksom... bred nog att det händer lite, så man slipper hålla på för alltid. Men den är inte för stor och klumpig heller, liksom. Det här är ju då ett bra verktyg, skulle jag gissa, för en sån här typ av look vi ska göra nu. Alltså en typ lite mer sotad eyeliner. Vill du ha en svinskarp, liksom, zing, då får du ju använda någonting mindre, så att du kan göra den där zing zing. Vad är den största fördelen med att göra en sotad liner då? Jo, det är ju såklart man inte behöver vara så jävla noggrann. Det blir oftast skitbra i slutet. Det ser liksom ut lite så här, hej, kom och hjälp mig en stund innan det bara, I like it. Gillar den här skit mycket. Alltså, den är ljuvlig. Sen kommer jag gå över till den här. Det är en väldigt liten pencil brush eller väldigt, väldigt liten blending brush. För den är ganska mjuk och följsam så. Det här är E02. Sen så kommer jag direkt gå in i... den lite, lite mörkare bruna, eller lite, lite ljusare bruna, förlåt. Och sen så kommer jag stämpla den precis uppe på kanten. Och börja blända den här lilla busen. Att göra en sotad eyeliner, det är, fan, de är mycket varma alltså. Älskar ju det i och för sig, men alla kommer att de ser liksom inte supervarma ut i paletten. Jag tror att det är för att den här gröna lurar lite i paletten. Åh, okej. Ja, jag börjar i alla fall att blända den här lite. Vill man så hjälper man till lite grann med fingret. Jag kommer att blända sen i slutet med den här, vad heter det? Större blendingbrushen. Men jag är ändå liksom relativt försiktig fortfarande med formen. Men återigen, inte så jävla noga. Åh, fy fan, gud vad fint. Vill man också så kan man ju sätta en tejpbit längst ut. Alltså för att göra skarpen, eller kanten riktigt skarp. Men jag ska visa er ett annat tips i slutet sen. Sen går jag in, jag blandar nog de här två ljusaste. Slår av ordentligt, jag vill inte ha så mycket. Och sen blandar jag så långt upp som jag vill ha det. Jag ska också lägga lite, lite grann av ett skimmer. Jag ska visa strax. Men jag vill bara att den här ska vara bländad och klar. Superenkel look. Men alltså, det blir så fint och det är så smickrande på typ alla. Fördelen också mycket tycker jag med en sotad eyeliner framför en hård. Det är att det passar ofta fler ögonformer enklare. Alltså, eyeliner passar på alla, bara man hittar rätt sort. Men just den här mjuka eyelinern blir så himla... eftersom den inte är så hårt eller skarpt, så blir det liksom lättare att komma undan med den, eller vad man ska säga. Jag vet inte hur jag ska förklara det där riktigt. Jag älskar den här paletten. Det här är en hittills ljuvlig kollektion. Kaja har släppt så himla mycket hudvård på senaste, och jag fattar det, verkligen. Men jag har inte älskat Kajas hudvård direkt. En del har varit okej, men en del har inte varit det. Och en del har jag tyckt om ganska mycket, men det är inte majoritet, kan man säga. Och ja, alltså, jag har saknat sminksläppen, för att jag tycker Kaja gör som sagt väldigt mycket bra smink. Allt är inte kanon, som för de flesta märken, kan jag säga. Men mycket är det. Okej, när jag känner att jag har bländat den färdigt, då kommer jag ta nu min blending brush. Sen tror jag att jag kommer ta den lite mörkare, för att den inte kommer vara så skrikig. Slå av lite grann, och sen kommer jag bara klappa den här över på inre halvan. Jag tror jag blandar ihop dem. Slår av så att det inte blir så mycket, för att jag vill inte att det ska vara boom metallic som det är på kinderna, utan bara lite grann för att mjuka upp här inne. Och den är super nice. Fan, fin palett alltså. Skär jag ut så, torkar av concealern som är på penseln och lägger den och drar ner den. Då har du, eller med fingret så här, då har du en perfekt rak eyeliner i ytterkant. Ser ni skillnaden där? Alltså, som sagt, det där är bara små detaljer som gör att sminket ser lite, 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 lite bättre ut. Men nyckeln här är verkligen lite produkt.
Och sen är det jätteviktigt att torka av den innan du bländar. Annars så får du ju mer det bruna när du bländar neråt. Och då har du inte en skarp eyeliner ändå. Jag har en fråga också. Angående ingenting. När jag öppnade Kaja Cosmetics adventskalender i år. Som för övrigt, utan några som helst spoiler hörni, är mycket bättre än förra året. Frågade jag om ni ville att jag skulle testa sminket som man fick i det. Vill ni fortfarande det? För sådana fall så tänker jag att vi kanske kan ha en live eller något på Instagram i helgen och göra det. Så lämna ni ner i kommentaren. Vill ni ha en YouTube-video? Vill ni ha det en TikTok reel? Vill ni ha det en live? Skriv här nedanför. Så bestämmer vi någonting ihop hörni. Okej, bra. Nu sätter jag på bara lite mascara och så. Ett par fransar kanske. Och sen så testar vi läpp. Okej, fransar på. Jag gillar paletten jättemycket. Mycket mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Jag är som sagt en röd, grön, lila, blå kind of girl. Men det finns fan få saker som är så trevligt som en riktigt bra neutral palett. Tycker jag. Så det blir mycket bra. Nu ska vi testa läppglanset. Eller lip plumpern. Eller spicy cherry som de kallar den då. Och I'm very excited. Det är alltså ett lip gloss som ska plumpa lite. Och jag är mycket taggad. Så det jag tänker, jag får väl börja med en liten läpppenna. Jag tog fram två stycken som jag har. Jag har Sonoran och Mojave. Och jag tror att jag tänker ta den bruna. Och den var ganska bra spetsad. Så jag börjar med att lina mina läppar med den. Så ska vi se hur det känns. Okej, som ni kanske ser också så är jag extremt torr så här runt näsan och det. Och det är ju för att jag är ju en väldigt, väldigt torr person från början. Och när man då är förkyld och snyter sig och sådär mycket så blir det givetvis inte bättre. Så, ni får ursäkta att det ser bra jävla crusty ut runt läpparna och så. Sen så kör jag alltid med en penna, eller vad heter det, en pensel. Så här. För att jobba in det i hans fina linjer och jag har ganska många i läpparna just för att det är så torr. Och sen så vill jag liksom blända ut den lite grann så den blir lite mjukare. Det här är ju då en perfektion till läpppenna om du gillar en varm brun nude som är väldigt inne fortfarande. Nu tänker jag, alltså man kommer typ inte att se någon skillnad för att det säger ni alltid. Man ser ingen skillnad, men jag ser alltid skillnad när jag testar, eller inte alltid såklart, men när jag testar lip plumpers. Jag sätter mina små flätor bakom här så länge. Men jag tänker att jag börjar med att applicera den här nu. Och sen ska vi se hur den känns och sen ska jag låta den sitta på i 5 minuter innan vi wrappar upp. Jag tar en bara sådär. Oh my goodness, gracious, oh jävlar vad ont den gör, jag är som sagt väldigt torr nu, oh, my god, superfin, oh jävlar vad ont den gör, oh, du, tips, testa inte lip plumpers när ni är förkylda hörni, superfin glans, väldigt tunn formula, lite mer som en läppolja i formulan än ett läppglans. Väldigt snygg. Oj, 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 så snygg. Den gör redan eller den gör ont så in i helvete, men det börjar redan kännas lite bättre. Eller så, du vet, jag vet inte om det blir bättre eller om man vänjer sig. But it hurts like a mother. Jag sitter bara här nu. Scrolla på min telefon, som jag gör allra bäst. Och sen så återkommer vi om 5 minuter. Nu är klockan, när jag spelar in den här, 14:20. Och jag tänker att jag låter den här sitta i 5 minuter ungefär. Jag tycker typ redan att de är plumpade. Så får vi se hur det känns hörni. 5 minuter. Okej, klockan är 14:25. Holy shit, den gör fortfarande så satans jävla ont. Jag fick också lite i munnen förut och jävla vad det gjorde ont. Plumpat som fan har den gjort. Alltså jag tycker verkligen det. Framförallt här ser ni liksom själva, här uppe har den plumpat as mycket. Jag undrar kanske om det är för att jag är allra torrast där också, du vet, efter att ha fräst näsan så mycket. Att det liksom drar åt sig bättre där. Nu gör det bara ont så att det inte är obehagligt. Fram tills för någon minut sen så gjorde det fortfarande ont. De första typ 3 minuterna så var det så här, hur ska jag klara av att ha det här på mig? Men jag kanske är jättekänslig, det kanske är extra känsligt för att jag är förkyld, I don't know. But it hurts, but it works. Läppglanset i sig också
jättefint. Så alltså, I approve. Det där är ju verkligen en typ av produkt som inte är för alla. Men de som vill ha en plumpande, ett plumpande lipgloss. This is going to be plumping lipgloss. Så vad tycker jag om hela kollektionen med Kaja Cosmetics och Cherry? Alltså, necessären är superfin och super liksom cool. Så jag gillar ändå den, även om den kanske inte är den smidigaste av necessärer liksom. Paletten är mycket bättre än vad jag kunde tro. Jag har suttit här och funderat en stund vem det är som har en sån här typ av formula på sina bronzers. Men det är verkligen en cream to powder eller powder to cream, I don't know. För att den betedde sig som ett puder på ansiktet, den känns som ett puder, ser ut som ett puder. Men den applicerar verkligen som ett kräm, så det blir ett cream to powder liksom. Svinfint, även på ögonen. Nu har den suttit på i 35-45 någonting minuter. Och allt sitter jättefint och jag älskar lystern, älskar glosset. Nu gör det typ inte ont längre alls faktiskt. Om jag blåser lite så här, så kyler det liksom lite på läpparna, men det gör inte ont längre. Och jag tycker att den har plumpat ganska bra. Så gillar man det, så tror jag att man kommer att tycka om den. Så jag tycker faktiskt att det här var en trevlig kollektion ifrån Kaja. Jag ska definitivt kika in den här babyn som har gjort den här kollektionen betydligt mer. Synd att den här videon kom så himla sent, eftersom paketet kom så himla sent. Men jag hoppas att ni ändå har tyckt om det. Glöm inte bort att kika in min öppna Kaja Cosmetics adventskalender om ni inte redan har gjort det. Eller mina andra 40 plus adventskalender vid det här laget, så blir jag superglad. Glöm inte bort att prenumerera, så syns vi förhoppningsvis nästa gång jag testar Kaja eller öppnar en kalender eller bara prata smink. Ha det så bra, syns vi igen snart.